Då ska jag beräkna den här kvoten. Jag börjar med att lista ut vad som ska stå i täljaren här. 2 minus 8 det blir minus 6. Här. Och parentes minus 3. Jag brukar faktiskt bara skriva det på det där sättet utan parentesen. Den behövs oftast inte. Och Sen har jag då en negativ täljare och en negativ nämnare. Och Negativt tal dividerat med ett negativt tal det blir en positiv kvot. Och 6 gånger 3 det blir 2.